Disclaimer, the following video does not include the Swedish Minecraft intro. Also, this episode will normally take an 8-hour show, but also this episode to be a boost red box schedule. Hallå allihopa på YouTube. Idag tänkte jag hosta det avsnittet. Idag tänkte vi bara gå runt och spela Minecraft helt enkelt. Idag har vi, det är jag, Tobias, min brorsa och så har vi Fiskarfred med oss idag. Hej, hej. Han skulle kunna presentera sig. Jag är Fiskarfred. Och jag är ny här. Han är ny här på server. Så ni får vara schyssta mot honom också. Vi är precis 11 personer på server nu. Jag tror inte vi kommer ha så många fler. Ni får inte joina. Bra sagt där, Tobbe. Nu kanske ni undrar varför jag hostar avsnittet. Och nu kanske jag låter lite dryg här, men om ni är dumma nog inte fattar att jag är Colorado-hugge, så säger jag det nu. Jag är Colorado-hugge. Oh shit. Ja, det är det, precis som min brorsa säger, det är för Tobbe är lat och han orkar inte spela in avsnittet. Så är det inte. Det är att min dator är för dålig, så den orkar inte spela in avsnittet längre. Och jag kommer köpa en ny dator inom 2 veckor från att det här avsnittet spelas in. Vet du vad jag kom på? Aj. Jag tycker vi ska göra det till dag. Det tycker jag med. Så, nu är det imorgon. Ja, som sagt, i det här avsnittet tänkte vi liksom bara göra det vi gör bäst, typ spela Minecraft. Vi tänker inte bygga, vi tänker inte utforska, vi tänker liksom bara göra random stuff. Vad har hänt idag? Jo, min brorsa har hittat en mobspawner. Och han håller på och gör massa random saker där borta. Och servern har stått upp en hel dag för en gångs skull. Ja, lite nya saker som hänt också här borta är att... Visa min finder. Ja, just det, jag måste visa din finder. Jo, det har hänt en hel del saker i Pixelville. Här har ni Fiskarfred, för ni som inte sett honom. Ingen har sett honom. Här nere i linken, description här nere, så kan jag skicka en länk till hans YouTube-kanal. Ni får gärna subscriba och gilla hans kanal. Och, glöm inte bort att lägga in den där. Nej, men det glömmer jag inte. Och sen får ni vara schyssta mot fisk, för att han är en fiskare, vet ni. No shit. Fiskare kan bli arga. Fiskare kan bli arga. Här har vi ett hus som jag failade med för övrigt. Jag tänkte bygga en träbutik idag, gjord av löv, och jag byggde den för några minuter sedan. Sen så var det här taket av lava för nära ett träd, så det eldade upp halva huset, så jag var tvungen att bygga ihop det med jord lite snabbt. Åh, vad misslyckat. Asmycket visar. Men nu ska jag i alla fall visa det senaste som hänt i Pixelville. Jag skulle också kunna berätta att... vad skulle jag säga? Just det. Simhallen som jag snackade om och började bygga, som inte liknar en simhall. Den har jag tagit bort nu, för jag orkar inte bygga klart den helt enkelt. Här har vi Tobbes finder. För er som inte vet vad en finder är, så är det typ som utforskaren fast för Mac. Nu ska jag kolla hur långt vi är i klippet. Oj, vi har bara spelat in 2-3 minuter. Trevligt. Varför bryr vi ens oss? Nej, jag vet inte. Jag känner bara att det är... Jag är bara lite excited liksom. Första avsnittet jag hostar. Det här är vårt första avsnitt med 2 siffror. Avsnitt 10. Wow! Nu kanske ni undrar var Lilleman är. Vi skulle lova att Lilleman var med i avsnittet, men han var inne tidigare idag och jag har ingen aning vart han är just nu. Har vi lovat att han skulle vara med i det här avsnittet? Jag lovade Lilleman att han skulle vara med i avsnitt 10, men det får väl skita i det. Nej, jag trodde du hade sagt det i en video, bara Lilleman ska vara med i avsnitt 10. Nej, jag vände. Förlåt för det, Lilleman, men du får vara med i avsnitt 11 istället, för vi kände verkligen för att spela ut avsnitt nu när Fiskar födde mig och allt. Jävla skön snubbe, by the way. Tackar, tack. Varför pratar han på spanska? Ja, som jag förstår så säger han ja, och också så... I det här avsnittet ska jag... Va? What the hell is it right? Okej, någonting med... Också i det här avsnittet med spanska, va? Kan du förklara till mig utifrån vad du snackar om, Hampus? Jag är inte så bra på spanska, även om jag vet det. Va? Hugo, laggar din dator mycket när du hostar avsnitt? Det här är första avsnittet, men nej, det laggar typ inget. Ja, bra. Just det, för er som undrar så ska jag köpa mig en MacBook Pro. Nu lät det som att det hände någonting med Skype. Det lät som att det laggade sönder. Det är antagligen det som hände. Typ.
Fisk, är du kvar? Japp. Yep. Då var det väl Tobbe som typ laggade sönder. Oh, what the hell? Jag får lägga till honom i Skype-samtal. Ursäkta för det här. Jag kanske egentligen borde klippa bort det här. Jag ska klippa bort det här. Server crash. Ja, nu händer det någonting med servern helt enkelt. Jag tror jag pausar avsnittet. Okej, ledsen för det där lilla avbrottet. Men nu är vi i alla fall tillbaka och fortsätter avsnittet. Vad står det timmar? Okej, nu är vi tillbaka. Som sagt, förlåt för det där lilla avbrottet. Tobbes dator typ sprängdes. Och han hade ju både servern och Skype på, så... Ja, servern stängdes ner och Tobbe loggades ut från Skype och... men nu är allt fixat igen, så nu kan avsnittet fortsätta precis som vanligt. Vad som var kul med det där, det var att precis när allting fuckade sig så blinkade mina lampor i mitt rum till. Så det var så här scary moment. Ja, det var typ det, allt sprängdes direkt. Det är oska utanför här i Stockholm. Så. Det kan ha haft någonting med Oskar att göra. Åh, jävla skit, vad fail. Är det bra väder hos er, Fisk? Ja, hyfsat fint. Trevligt. Det bor i Skåne, va, Fisk? Just. Trevligt. Jag kommer från Nacka. Du pratar inte skånska, det är bra. Det är bra. No offense mot skåningar. Det gör inget, jag klipper bort det där från klippet ändå. 80% av tittarna är skåningar. Okay. Är det många av dina kompisar som kör Minecraft? Ja, det är inte så många. Okej, okay. Är det någon som kollar på våra videos? Det vet jag inte. Okej, du kan ju tipsa dem. Kan jag? Fan, jag måste göra någonting. Jag går bara runt fram och tillbaks. Gå och kolla vad jag gör. Men, ja, ska jag gå och kolla vad du gör? Just det, du håller på att bygga med det. Men jag går och kolla vad Hampus... Helvete vad det laggar! Jag går och kolla vad Hampus gör. Det här är den här konstiga saken Hampus håller på att bygga. Jag har ingen aning om vad det är, han vägrar säga. Och fett kul, bygger Hampus som att det är... Okej, Hampus... Vad är det som brukar stå i hus när man köper dem? Det är typ en säng, en workbench, en ugn. Jag kan kolla på det här huset som finns här, lediga tomter. Och dubbelkistor, det är ett dubbelhus jag håller på att bygga. Det finns en säng. Två dubbelkistor. I en av dubbelkistorna finns det en diamond sword, diamond axe och en diamond shovel. Och vem fan har cobblestone här? Det ska inte vara det. Sen har man en working bench och en furnace. Inget i den. Okej. Jag ska börja bygga den där pickaxen jag snackade om förut. Jag ska bygga en pixel art som ser ut som en pickaxe. En diamond pickaxe. Okay. Så ska vi göra en speed art på det när jag bygger? Så kan du filma mig. Alltså, inte i det här avsnittet, utan att vi gör ett separat film. Ja, det kan jag. Jo, vi kan göra en speedart. Jag vet att alla ragear och säger att vi ska ju spela in Let's Plays, men... Vi måste spela in med lite variation ändå, tycker jag. Ja, så alltså, jag tycker vi spelar in en till speedart. Alltså, det blir nice. Eller hur? Speedart är ändå ganska coolt. Här har vi lite nya priser. Vi har... Som jag tänkte visa på banken här. Nu har vi börjat... Glowstone och Lapisblock har nu också en valuta på servern. Och vad är en Glowstone värd? Glowstone är värd 5 kronor. Okay. Alltså det är typ en, borde inte det vara en hel Glowstone då? Men är inte, jag läste det, är det inte så att nu är Glowstone så här typ när man minar en Glowstone så blir det som en Redstone, att det blir flera? Jo, det är typ så. Det blir 3 stycken. 3 stycken av ett block. Sen är det väl också gjort så att man behöver inte ha lika mycket. Det är väl... Istället för att ha 9 syn behöver man bara 4 till ett craft. 9 stycken. Okay. Innan behövde man 9... Jo, det kommer jag ihåg att man behövde. Jag kommer ihåg att man behövde. Behöver man bara 4. Ja. Ja, trevligt. Fast för ett block så får man 3. Så man tjänar inte någonting. Så får man gärna byggt upp det.